Dolosche fem, vi har funktionen f av x är lika med 3x plus 6. Jag hade genomgång om detta. Handlar om den här beteckningen f av x. Det är exakt samma som att det är lika med y. Så om jag skulle rekommendera att ni tittar på den först. Det är exakt samma som det här. Det är bara olika beteckningen. De säger så bara att y är lika med funktion av x heter det. Det är lättare att se därför att matematikerna de är lite lata ibland. Så de säger så här, i a säger så här, f, vad är f när x är 4? Ser ni där inne där? Då är det x. Men sen kom det 4 där. Det betyder att inom parentes det är x med värde 4, i b med värde 0 och i c med värde negativ 3. Och sen sätter vi in det i funktionen där uppe. Sätter vi in värde. Så vi kan börja så här. A är lika med. A är funktion av x när x är 4. Så det betyder 3 multiplicerar med x nu blev det 4. Plus 6. Periteringsregel säger att vi måste göra multiplikation. Så det här 12 plus 6. Så har vi 18. B. Ändra penna. Så att ni ska inte blanda ihop. F av 0. Alltså vad är y när x är 0 betyder det. Eller vad är f av x när x är 0. Så 3 multiplicerar med x är 0. Så multiplicerar vi med 0 plus 6. 3 multiplicerar med 0 är 0. Så har vi bara 6. C. På den här sidan så har vi f av negativ 3. Vad är y när x är negativ 3 betyder det? Så har vi 3 multiplicerar med värde på x är negativ 3. Kanske det sätter jag i parentes att ni ser. Och sen plus 6. Så har vi prioriteringsregel att vi måste göra multiplikation först. Så 3 multiplicerar negativ 3 är negativ 9. Plus 6. Så har vi negativ 3. F av negativ 3 där.